Oder? Vad är det där för skit? Det här är världens bästa dricka. Ger 30% bättre takedowns, 30% bättre takedown defense. Det var den aloe vera drycken. Vad hände då, Kajo? Vad hände? Jag gick in. Han kom ut aggressivt som jag trodde att han skulle göra. Försökte hålla mig lugn. Jag visste att han skulle gasa med tiden. Och jag visste att när jag hade triangeln, nu är det över. Han gick ut väldigt aggressivt. Men det visste jag. Men det som jag sa, krävs mer än några hårda smällar för att jag ska ge upp. Jag tränar med GBG MMA. Hårda killar de har lärt mig sedan jag var 16 år. Jag vet att jag har hjärta. Vet jag. 2-0 i rekord. Vad händer nu? Nu jag ska som förra gången, jag ska gå ut och jag ska supa igen mig. Och sen så är det bara tillbaka till träna och få stryk. Så vi ska supa ihop ikväll, eller? Absolut. Grattis. Tack.